på Söder Mälarstrand utanför Patricia. Köpte ett gram för många rundor sangria. Sofia har krossat hjärta, jag har krossat telefon, fast som en hummertina. Men vill härifrån svarta till plocka upp mig nu. Snack om vart du ska resa nästa år. Säger jag vill testa allt och jag vill prova allt. Och ja, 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 ja.